Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag brukar inte gå på fest. Känner du alla här eller? Alltså inte dig. Är det cancer din mamma har? Festen var igår, va? Tyckte att jag hade skratt den här personen. Var det kul? Det gick inte. Va? Har det hänt något? Nej. Jävla kukvagn! Varför är du inte i skolan? Varför inte du i skolan? Så jävla bra. Tommy är gullig, skitfint. Nej, jag vill titta bara. Spring! Åh, wow! Det är 60 nu, skattar. Var har du varit någonstans? Man kan låtsas att man skiter i sin morsa. Men man bryr sig så jävla mycket.